natten då pilot utflykt från polisen. In i gränsen kör vi nu och gör oss av med grisen. Gör upp elden, koka vatten, gör i ordning frysen. Ladda bössan, laga nätet, vi ska jaga dvärgar. Ett dvärg. De får gärna ringa hem, men de har inga händer. Sen kör vi en polygrip och rycker lite tänder. Dvärgen har vi fångat där han var ute i djungeln. Se hur elden fläcker, ja det var en riktigt stor en. Man ljuder när vi jobbar han till satan. Dvärgen skriker högt när vi spettar han på spjutet. Stolen brinner, blodet sprutar, det är dags för vart nu. Samla folket, duka bordet, nu är alla nöjda. Ett dvärg. Med sår.